Så då tänker jag att jag helt enkelt bjuder upp vår första panel som vi har här nere. Irene Wennemo, Peter Hellberg, Thomas Undin, Charlotta Stern och Camilla Frankelius. Ge dem en varm applåd. Oops. Visst, precis, vad bra. Ni får ställa er, det blir lite tajt här, men vi vill inte stå liksom framför bilden där. Ja, vi några ord ändå om er. Jag tror de allra flesta känner er och har fått läsa om er. Men Charlotta, du är ju vd på Ratio. Stämmer det? Och professor i sociologi och har ägnat rätt mycket av din yrkesgärning åt den svenska arbetsmarknadsmodellen. Ja. Är en stor vän av den, har jag hört dig säga. Därmed inte att du inte säkert har några synpunkter kring den också. Men så kunskap finns. Och bra, Irene kan bli bättre. Kan bli bättre också, vad bra. Irene Wennemo, vi känner ju dig som generaldirektör för Medlingsinstitutet, men också en gedigen bakgrund som statssekreterare. Bland annat i Arbetsmarknadsdepartementet och utredningschef på LO och har skrivit en hel del böcker och utredningar om. Jag är också sociolog. Du är också sociolog. Mm. Så vi har en liten sociologflubb här. Det är inte så många, men just nu är vi två på scenen samtidigt. Härligt. Yes. Mm. Vad bra, vad bra. Är du också sociolog då, Peter? Nej, jag är systemvetare. Vad bra. Stackars dig. Ja. Oh, det är ju så roligt med datorer. Mm. Ordförande. Det är rätt hus att säga det. Du är i alla fall ordförande för Unionen och har suttit i förbundets presidium sedan det startades, bildades 2008. Ja, det stämmer. Och då blev du första vice ordförande, så att du har suttit länge på ordförandeposter och haft många nationella och internationella fackliga uppdrag. Mm. Så mycket kunnig. Och där har vi Camilla. Jag är lite så här, gärna ögonkontakt med er. Tack. Du kommer från Sveriges ingenjörer då. Du hade ingen lång resa hit till den här konferensen. Nej, det var då. Trappen ner. Så, ja. Klart. Ja. Så bra. Du är förhandlingschef. Ni har bildat en liten förhandlingschefs... Och vi har sociologerna här, så har vi förhandlingscheferna där. Ja. Och då har vi Thomas Undin då, från Teknikföretagen. Företagen, ja. Ni är så varmt välkomna, och då är det ju så här att det är en som har en särskild hälsning till er och hela publiken, och det är ju Sherman såklart, som har fått förhinder, som skulle ha varit här idag, och vi har ju liksom en hel bok, en hel avhandling som han har precis, Sherman Bender pratar vi om då alltså, som har skrivit alldeles nyligen en avhandling på tema den svenska modellen och många intressanta frågor kring organisering av arbetsmarknaden vid Handelshögskolan. Han är också utredningschef på Arena Idé, och tanken var ju då, om man inte hade fått sin alldeles sena förhinder här, att han skulle ha fått berätta lite grann kort en liksom inflygning till den här panelen, och nu kommer jag göra det väldigt ärofulla uppdraget att försöka ändå utveckla i tre meningar den tanken som vi har tänkt att bygga den här panelen kring. Nämligen, vi har ju satt rubriken den svenska partsmodellen och avtalsrörelsen 2025. Är parterna överens om de grundläggande idéerna? Så detta ska vi borra i. Och då är det ju så här att i den här fina avhandlingen, jag vet att många av er var faktiskt och lyssnade, jag var också där. Det var lika fullt hus på Handelshögskolan när hans avhandling presenterades, eller när han försvarade den. Då analyserar han ju arbetsmarknadens parter och hur de och staten hanterar olika utmaningar och lönebildning, digital automatisering och migration, sådana här enkla frågor, inte, men viktiga, desto viktigare. Och då utvecklar han en modell just kring idéerna då, som, eller olika idénivåer, där han menar att man kan vara överens på en viss nivå, men när man sen börjar liksom grotta lite så är man inte lika överens. Tänk världsfred. Jag tror att hur många är för världsfred? Ja, hur, när vi börjar borra i den där så kan det ju hända att våra vägar dit kan skilja sig lite, och det är lite det som han menar med sin modell. Men det finns liksom en filosofisk nivå som han då exemplifierar sin avhandling som, att Sverige är en liten öppen ekonomi där lönerna bör sättas av arbetsmarknadens parter. I panelen då, är vi överens på den filosofiska nivån? Ja. Ja. Ja.
Precis. Och sen så börjar man, och nu ska jag inte ställa exakt den här frågan, det ska vi borra igen lite, men om vi tar oss nästa nivå då, på den programnivån som man kallar det, så då skulle det kunna vara så att industrin, som är den konkurrensutsatta delen av ekonomin, bör vara vägledande, är min fria översättning av hans engelska avhandling. Så lyssna, det är fortfarande lite så här luddigt, men det är liksom på programnivå, bör vara vägledande. Och sen tar vi oss till nästa nivå, som man kallar för policynivå. Och då exemplifierar han det med att industrinormen för vara liksom systemet eller policyn för det här. Och nu är jag noggrann med mina ord, för jag sa inte märket, utan jag sa industrin som sätter normen. Och sen kommer vi till den här nivån som man kallar då för performance, som jag inte översätter det här, ni fattar. Då säger han, märket blir normen utifrån vissa tydliga principer och spelregler hur det här märket sätts. Är ni med? Filosofisk, program, policy och performance. Och vi som är lite så akademisk nördar kan ju gå igång på sånt här och tänka sig, hur ska man liksom översätta det här och vad betyder det här i praktiken? Och den intressanta frågan är ju då, dessa eminenta paneldeltagare här, hur liksom, var någonstans hittar vi överens nivån och var skiljer det sig? Och nu ska vi inte prata om just de här exemplen, utan jag tänkte vi konkretiserar dem lite mer. Och det finns ju många intressanta frågor att diskutera. Man skulle kunna ta till exempel jämställda löner som ett exempel. Nu gör vi inte det. Blir det jättemycket tid över på slutet, så kanske vi kan komma in på det. Men det skulle kunna vara ett sånt där tema. Man skulle kunna diskutera konflikträtten, strejkrätten. Kanske vi kommer till på slutet, jag vet inte. Men ni förstår att det här var ett lite lyxigt problem att välja de här teman. Och då landade vi ändå, vi som har makten här över det här programmet, att vi ska prata ändå lite lönebildning och arbetstid. Men om vi börjar då med frågor kring lönebildning och löner, så vill jag börja med frågan om löneandel kontra vinstandel. I ekonomin, i näringslivet då, har vi ju trots allt dessa vinster, de finns inte riktigt på det sättet i offentlig sektor, och industrin då. Och då är det ju, finns det ju statistik på sånt här. Och vi som har läst den statistiken vet att vinstandelen i förhållande till löneandelen ligger på historiskt hög nivå. Om vi tittar på de genomsnittliga nivåerna över åren, så har vi under flera år här nu legat högre i näringslivet totalt, men särskilt då industrin. Ja. Så om vi tar det som utgångspunkt. Får man fråga, när du säger historiskt, hur långt är ditt perspektiv då? De senaste åren har det i alla fall, sen har det ju varierat. Det är inte särskilt mycket till historia där. Nej, men det ligger på, om vi tittar på bruttovinstandelen till exempel, så ligger vi på, för i år i alla fall, prognosen som Konjunkturinstitutet lägger på över 40%, och genomsnittet över kanske 20-årsperioden är 37,5. Så att vi ligger ändå betydligt högre. Nåväl, högt ligger vi i alla fall jämfört med genomsnittet de senaste 20 åren. Då kommer första frågan här, lite spanarna stuket här. Vad tycker ni? Bör vi gradvis röra oss tillbaka mot historiska snittet? Oj. Alltså löneandelen också då, och vinstandelen. Det är ju två sidor av samma mynt. Ja eller nej? Bör vi sträva efter och tillbaka? Man får inte motivera heller. Det är bara det får man. Det först säger man och sen så. Det är spanarna. Ja, nej. Måste jag börja? Ja. Nej. Ja, men jag tror det sker. Alltså vi kanske inte behöver agera för att det ska nå. Okej. Ja. Men jag skulle också, alltså det korta svaret, ja. Mm. Men jag höll mig ändå till reglerna. Utveckla, ja. Alla får utveckla, jag lovar. Jag tycker också ja. Ja. Mm. Nej, jag tänker inte svara ja eller nej på den här frågan. Alltså det okej, okay, då får du då börja utveckla. Alltså, om man tittar på
hur det ser ut. Så det ligger ungefär, sen 1995 ligger det ungefär på samma nivå. Det går lite upp och det går lite ner. Jag tycker jag tänker ofta, det är LO-ekonomerna som är väldigt intresserade av det här. Ibland tänker jag, det vore bra om de fick lite blodtryckssänkande medicin faktiskt. Okej. Så du uppfattar inte heller att det, eller uppfattar ändå att det finns liksom en överenskommelse på en filosofisk, kanske till och med programmatisk nivå, att de här andelarna ska vara ungefär de samma? De kommer ju till uttryck i de intressemotsättningar som vi har i när vi ska teckna avtal. Okej, Camilla, sa ja. Jag sa ja, men det ligger ju naturligtvis en del i det också som Thomas säger, vill jag säga. Och det är någonting som ju vi parter också är väldigt noga med. Avståndet får ju inte bli för stort. Och naturligtvis så ska det vara en del som ju, det ska liksom, vi ska ju jobba med lönerna och tillväxt och konkurrenskraft på det sätt som gör att vi faktiskt har ett Sverige som mår bra och som kan leverera på alla sätt. Och det är ju det som vi parter har en väldigt viktig uppgift att göra. Så att industriell utveckling och lönsamheten, produktiviteten och konkurrenskraften, det är ju sådana saker som ligger i alla de här kulorna som vi tittar på, där vi sen ska blanda ihop dem och som sen i sin del också ska ge den här reallönutvecklingen. Och vi behöver ju ha en produktivitet naturligtvis för att det också ska kunna bli så. Så det är, de här delarna finns med och de måste spela tillsammans. Men du är inne på det framåtblickande, men samtidigt säger du att ja, det ska liksom gå tillbaka till och aktivt verka för, eller är det bara något som sker? Hur menar du? Självt. Nej, du vill ändå komma tillbaka till den som vi hade tidigare, den andelen, eller genomsnittet om man säger. Ja, en balans måste det finnas, men om den exakt ska ligga på som det låg tidigare, men vi, som du säger, vi utvecklas ju. Framtiden behöver ju inte, hur det såg ut bakåt i tiden, det kanske hade sina, vi har en annan kontext och ett annat sätt att förhålla oss till, så att liksom tvärsäkert säga att det är precis vad som tidigare, det är nog svårt att göra. Vi har ju saker att förhålla oss till hela tiden. Okej, så löneandel, det behöver inte vara densamma som förut. Peter, vad säger du? Nej, men lite grann, alltså att vi skruvar lite grann på oss lite så där som maskar. Det är ju för att det här är ju precis det vi sitter och förhandlar om när vi sitter och liksom de här sista skälvande minuterna innan vi kommer överens och så vidare. Det är ju precis det här vi pratar om. Hur mycket av övervärdet, om man säger så, ska gå till ägarna, hur mycket ska gå till de anställda och hur mycket ska gå till investeringar i verksamheten. Det är precis liksom, vi är i kärnan av det som vi brottas med. Och jag skulle vilja säga, apropå att jag svarar ja på att det verkar väl rimligt att gå mot en median eller vad vi har legat. Det är ju för att vi har haft en bra utveckling av svensk näringsliv under rätt många år nu. Vi börjar närma oss snart 30 år, skulle jag vilja säga, med liksom märkesättning som vi kommer komma in på sen och sådär. Samtidigt som vi också har haft goda liksom reallöneökningar för de anställda. Och jag upplever också en möjlighet att investera i verksamheten. Så att det är väl lite det jag ser i alla fall. Även om man inte bara ska titta bakåt, precis som Camilla säger naturligtvis. Men att ha någonting att förhålla sig till, att vi har väl hamnat ganska rätt under rätt många år nu. Det vore väl bra om vi fortsatte göra det. Det är väl så jag känner. Irene, vad säger du? Du sa men med utveckling. Ja, nej, men alltså, det finns väl inget som indikerar att vi är liksom inne i något systemskift, att vi plötsligt är på en ny nivå, utan att vi har, ja, men det finns ju en stabilitet i löner och så, vilket vi tycker är väldigt bra. Vi vill ju inte att löner ska gå upp och ner. Och då klart att då har vi lite större rörlighet på den andra sidan. Den andra andelen går lite mer upp och ner, och det har den gjort. Och det fanns skäl att den hamnade ovanligt högt de senaste åren. Men antagligen, liksom, jag har varit med, eftersom jag då också umgås med de där LO-ekonomerna sedan väldigt lång tid tillbaka, så är det ibland så drar man väldigt mycket växlar på ett eller två års data. Och sen visar det sig att nej, men det var inte alls något systemskifte, det är inte alls en förändring, utan nu är vi tillbaka på ett snitt. Och jag tror väl att det finns väl inget som tyder på att vi inte kommer tillbaka dit igen nu heller. Vi har ju gått igenom en jättespeciell period med den här inflationschocken, med en krona pandemin. Som vi inte tycker. Först pandemin, sen en inflationschock. En krona som vi inte riktigt förstår varför den försvagas så mycket som den försvagas. Och vi tror att det kommer
återställa sig, men vi vet inte när. Så det är klart att, ja, att det har varit lite stökigt just nu tycker jag, det är inte så konstigt. Men jag tror man ska inte dra för stora växlar på ett eller två år. Jag sparar mina följdfrågor för att låta dig utveckla ditt svar. Ja, precis. Men jag tänker ju att vi per definition har en tendens att titta bakåt och säga att ungefär så här vill vi ha det. Och ibland är ju det väldigt bra. Och jag tror ju att modellen har tjänat oss väl med att vara just den här stabiliserande kraften, så att säga. Men jag tänker också att vi har ett nytt läge. Jag tror ju att vi har en strukturomvandling som kommer att liksom tjuffa till rätt ordentligt med hela AI-utvecklingen och det här. Och vi vet inte riktigt var det kommer att landa. Och jag tänker också att man ska inte titta sig blind på vinstandelar, eftersom det trots allt beror på att vi har svenska företag som går jättebra. Och det kan ju inte ses som ett stort problem, tänker jag. Utan det är ju tvärtom väldigt kul för Sverige. Och därför så tänker jag också att liksom man får ha lite is i magen och tänka att över tid så är jag helt övertygad om att parterna kommer att se till så att det här liksom fixar till sig. Men jag tror också att man liksom får ta det lite lugnt. Alltså framgångsrika företag ger också goda villkor till de anställda. Det betyder också att man investerar i Sverige och det är bra för oss alla. Precis. Lite så. Ja, precis. Och då, men trodde kanske jag ändå någonstans att den här, att det fanns en slags överenskommelse om att löne- och vinstandelarna ska vara ungefär någonstans, förhålla sig till varandra på något visst sätt, om man säger så. Eller ska jag tolka panelen som att man inte ser det som särskilt problematiskt om det här i den nya världen någonstans liksom blir en ny andel, löneandelen successivt minskar till exempel. Men om vi skulle ha haft ett kraftigt fall i detta så skulle vi inte tycka att det var rimligt att vi sänkte lönerna. Mm. Då tycker vi, nej men det här är något som kapitalet måste, liksom så. Det får de äta. Ja, precis. Och då får man ju, eftersom vi inte vill det, varken åt, ja, vi vill inte att man sänker lönerna på grund av det här. Och då får man väl också ta att ibland blir det vissa år där det också blir liksom en ganska hög nivå av olika skäl. Men jag tänkte fråga dig, Irene, Medlingsinstitutet har liksom ett uppdrag att någonstans försvara, jag vet inte om ni uttrycker det så, men den verkar för en välfungerande lönebildning. Verka för en välfungerande lönebildning, tack. Är det här en del av det? Och hur ser du på ert uppdrag i så fall om det skulle visa sig att här blir det ett tapp som man någonstans i det framåtsyftande arbetet inte aldrig någonsin riktigt hämtar hem? Nej, men precis. Nej, men vi följer ju alla de här indikatorerna. Och det är klart att det jag tror är viktigast för medborgarna ändå real löneutvecklingen. Och där har vi haft vi hade ju från 97 fram till, vad var det, 21 eller sådär. Så hade vi en väldigt bra real löneutveckling, så hade vi ett rejält tapp i två år. Och nu så är vi tillbaka att reallönerna ökar igen. Mm. Och det är klart att liksom skulle reallönerna sluta öka, då kommer vi i ett annat läge. Och det tror jag är det som de flesta liksom arbetstagare är det de tycker är viktigast. Att räntan går ner och att lönerna ökar mer än inflationen. Mm. Och sen vill man förstås gärna att det där går ganska snabbt. Men det är klart, och det är väl liksom så här, hur lång tid det här ska ta att vi liksom blir av med det stora tappet. Ja, men Konjunkturinstitutet tror att det är borta vid 2027. Men det är ju en fråga väldigt mycket för partsystemet. Och så. Men jag tror det är de indikatorer som är viktigast att följa. Men vi tittar förstås på andra indikatorer också. Mm. Camilla? Nej, men som du är ju inne på, om vi ser den här trenden att den fortsätter att lönenivåerna minskar relativt vinsterna, naturligtvis är det här ju en jätteviktig del i vårt arbete som vi ligger. Och det är ju där vi, som ju vi ser det, och det, då kan man väl säga, skulle det vara så, då kommer vi ju stresstesta våran modell. Mm. Och det kommer vi naturligtvis då behöva göra, för att det är ju precis som jag är inne på, det är reallöneutvecklingen är ju väldigt viktig, men också naturligtvis hur det ser ut med, alltså hur mycket vinster finns det och relativt, vad faktiskt ska vi, de som har jobbat ihop dem också då, ska kunna ta del av dem. Så den är jätteviktig, och då kommer vi börja reagera, och vi har ju, som jag i alla fall tycker, och det är någonting som vi är enade om, vi har
har ett industriavtal som också inskrivet väldigt tydligt över vad är det för saker som ska spela roll när vi ska sätta lönerna och hur jobbar vi med dem. Mm. Sen är vi inte alltid överens naturligtvis över hur tagen exakt ser ut och hur man ska tolka data och alltihopa det där. Men det är ju ett sånt arbete som vi gör och behöver göra. Jag tänker också att vi har ett stort ansvar. Mm. För precis som ni var inne på tidigare, den här trappstegen som ju Germán har liksom satt ihop när man till slut kommer ner till märket, så har ju det en enorm betydelse för alla andra också, inte bara för oss inom industrin. Så vi har ett stort ansvar även där att ta hänsyn till. Mm. Peter och sen Thomas. Nej, men som sagt, det är ju det här vi sitter och diskuterar i förhandlingarna. Och man måste ju ändå se, apropå, är vi inne i ett systemskifte? Vi pratar ju mycket liksom i tjänstemannarörelsen om vad är det som händer med digitalisering och med AI och så vidare. Men det, om vinstandelen ökar, så tyder det ju på att produktiviteten har varit bra. Och vi i alla fall, från vår sida, tycker att det är viktigt att man tittar på inflationsförväntningarna, inflationsmålet. Och produktivitetsförändringen när vi sitter och förhandlar med vår motpart, om vi säger så. Och då blir det ju kanske per definition så att vi kommer ju att komma med högre krav om vi ser att produktiviteten har ökat i högre takt än vad den har gjort tidigare. Det, utan att utlova någonting nu, men det är klart att vi tittar på det här framåt och ser liksom vinstandelen som åtminstone en indikator på hur produktiva företagen har varit. Men jag tänker just när vi är mycket inne på det framåtsyftande, och så säger vi ju, eller säger man, men jag tänker då rent krasst kan det ju komma till ett läge där det som är så att säga förlorat aldrig kommer i kapp om man tittar framåt. Eller hur? De förlorade åren, i det här fallet alltså, som löneandel. Och det är mycket diskussion är det två förlorade år? På ett sätt är det ju det, men å andra sidan så är det ju en exceptionell händelse som om vi skulle liksom låta den exceptionella händelsen ändra hela systemet, så skulle vi få, tror jag, oöverblickbara konsekvenser över det ändå väldigt trygga system som vi ändå har haft under väldigt många år. Mm. När vi inte har exceptionella händelser så är det här ett bra system och vi måste liksom hålla i det. Mm. Precis. Thomas? Nej, jag tänker så här. Det var jättebra att du kom på det här seminariet, Laura. För jag tror man kan tänka så här väldigt förenklat. Alltså när vi gör upp om lönerna, jag och Camilla och Peter, då är ju båda de här begreppen representerade i den slutförhandlingen. Alltså facken kommer naturligtvis i huvudsak liksom att fokusera på de intressen som de tillvaratar, och jag kommer att tillvarata företagens intresse, eller de jag representerar. Att tänka sig en sån här modell där det ska liksom, det går ju mer eller mindre att programmera då vad lönebildningen skulle bli om man hade något, liksom, något förhållande mellan vinst och... Och det funkar inte i ett system som är beroende av människor. De skulle aldrig acceptera det i förlängningen, utan de vill företrädas av något. De vill inte vara beroende av att någon jävel har suttit och programmerat dataprogram. Inget fel på programmerare, vill jag säga. Jag tänker att vi kan röra oss, vi är redan inne på egentligen frågan om lönebildningen och de ankare vi har, hur det här märket sätts och vad det är för principer. Och det har ju liksom, den tillväxten i arbetsproduktivitet har ju varit det som man mycket har byggt det på, men så pratar vi också om inflationsmålet, och så har vi någon slags internationell jämförelse också, eller hur? Det är väl de tre variablerna, och där tänker jag om man skulle våga ge sig på en lite förenklad fråga här igen. Vi får se, håll i hatten hur det här går. Men anser du att löneutrymmet i ekonomin bestäms av produktivitetstillväxt, inflationen, inflationsmålet, eller i takt med Europa? Oj, är det antingen eller? Ja, nej, det har jag inte sagt. Men okay. De tre faktorerna, vad är liksom... Nu behöver inte du börja. Ska vi börja i andra änden? Vad säger du, Thomas? Vad vill du lägga? Alltså, det blir väl en kombination av allt det där, skulle jag säga. För att det är klart att... Så brukar jag väl uttrycka det ungefär när vi i samband med presskonferenser och så där, att det...
ett viktigt ingångsvärde för oss i alla fall i, när det är avtalsförhandling, det är ju de referenser som finns i vår omvärld, självklart. Sen så kikar vi såklart på produktivitetsutvecklingen. Så att det, jag skulle säga att det blir ju ett sammelsurium, och sen till syvende och sist så handlar det ju om vad kan vi komma överens om? Mm. Det kokar ner till på slutet. Och där det jag har att ta ställning till var någonstans går smärtgränsen för när mina företag är beredda att nej, men det här blir det är helt oacceptabelt. Det här är vi beredda att ta konflikt för. Och det har vi inte haft på många årtionden nu. Så att, men behövs det en ankare i lönebildningen, tycker du? Vilken då tänker du på? Nej, men ett nominellt ankare av något slag. Ja, alltså, det är klart att vi existerar ju inte i ett vakuum, så det är klart att Camilla, Peter, de kommer att ta intryck av vad som händer i omgivningen. Självklart. De kommer att ta hänsyn till vad deras medlemmar säger i sina medlemsundersökningar. Hur det går för företagen. Det är klart att det är rätt många faktorer innan så att säga, det till slut handlar om ett procenttal. För det är det kokar ner till. Och, så att det är en lång rad faktorer som avgör var det slutar någonstans. Men man ska inte underskatta att vi har ett antal konkurrentländer. Tyskland och Finland brukar jag ju hänvisa till som de viktiga referenserna för svensk lönebildning. Mm. Men om jag tolkar det rätt, jag försöker komma åt de här överensnivåerna här nu, att det är ändå produktivitetstillväxten och inflationen tillsammans med förhandlingen blir i slutändan vad det blir. Inflationen liksom var ju het i förra avtalsrörelsen. Nu kanske jag tar för mycket utrymme här. Och det är klart att jag som representerar arbetsgivaren, jag fattar ju att mina motparter naturligtvis i någon mening, de gör vad de kan för att titta framåt. Men det är klart att jag fattar att de har medlemmar för vilka inflationen och inflationsutvecklingen var viktig. Man får inte vara så dum som man som helt bara kan bortse från saker och ting. Sen var inte det någon väldigt framträdande fråga på slutet i den senaste avtalsrörelsen. Men den ligger ju där någonstans i bakgrunden ändå. Okay. Sånt måste man förstå. Liksom, och till syvende och sist handlar det. Och det där har jag pratat nu rätt mycket om. Alltså, om man är företrädare i industriavtalet, då handlar det inte bara om att ta ansvaret. Utan det handlar också om att vilja ta ansvar. Man måste vilja det, för att annars så havererar hela modellen. Ja, nu går vi vägen fram här också. Som ni ser, jag vill ha fram lite svar här. Ja, annars kommer det frågar om ankare. Och, vi får säga att vi tycker att inflationsmålet är ett ankare för oss. Det är en jätteviktig ingrediens. Du räknade upp de där sakerna som du gjorde. Och vi inom facken om industrin har ju någonting som vi kallar för bästa möjliga. Och då är det, kan man väl säga, det här med takt i Europa är en av de delarna som vi ser och jämför oss med och tittar på. När vi är, en sak som du faktiskt inte hade med i den beskrivningen du gjorde, det är sysselsättning. Som vi också är väldigt viktig när vi pratar om lönerna. Vi ska ju naturligtvis ha en hög sysselsättning i Sverige. Och det är ytterligare en del. Men just pris och produktivitet, förädlingsvärdet är jätteviktig. Och produktiviteten relativt då också det här med takt i Europa. Så vi säger inte att den ena är bättre än den andra, utan det här är saker som vi väger ihop i det hela. Men ankaret är fortsatt för oss viktigt. Men det är inget, och som ni märkt senast när vi hade våran tuffa tid här också, så är det ju inte så att det är någonting vi ska liksom klättra över. Utan det handlar väl också om att vara sans och balans och vara klok också i hur det ser ut. Men det arbete vi gör, vi vet ju att det också påverkar. Det kan vi faktiskt också se nu, vad som har hänt med lönerna. Det ansvar som också vi tog som parter då med att sätta de lönenivåer som vi också gjorde. Relativt också vad som har hänt med inflationen i det här läget. Okej. Och var hamnar dina... Nej, men det, röster eller andelar? Egentligen båda våra förbund finns ju också i många sektorer. Ni finns ännu fler än vad vi finns, för ni finns på offentlig sidan också. Men för vi pratar väldigt mycket industri nu. Men vi har ju ett jobb att göra och har alltid haft ett jobb att göra internt i förbundet i unionen att liksom
få hela förbundet att acceptera också det här med de ankare som vi har, precis som vi har hört, och som vi är väldigt tydliga med både i industriavtalet men faktiskt också i vår egen lönepolitik i förbundet. Det är inte alla alltid som har hållit med om det, men jag tycker att vi har varit väldigt, liksom, vi har varit väldigt nogsamma med att vi ska ha en bred uppslutning i vårt förbund till exempel, och gärna liksom i de familjer som vi finns då i centralorganisationer och annat, för att man ska ha en förståelse för varför det här är bra för alla, även de som inte går först så att säga, utan för hela arbetsmarknaden. Jag tänker Irene, du får gärna svara vad du anser utifrån din kunskap och position, men också när du lyssnar på parterna och när du lyssnar på parterna lite bredare, var ser du liksom spänningarna? Ja, faktorerna och deras betydelse. Jag blev väldigt glad över de här svaren, för det visar också att det här är liksom, det är inte en enkel faktor som spelar roll, utan det är flera faktorer som, och liksom så här, som stat har vi ju ingen åsikt, utan det här är ju partens fråga att faktiskt definiera vad som är en rimlig nivå, vad som är liksom lönutrymmet. Så. Men däremot så tror jag att om man nu försöker liksom lite utifrån, så det här med att jag tror att det här med att vi litade på inflationsmålet och att framförallt de fackliga sa att nej, men det är inflationsmålet på 2% vi måste utgå ifrån. Det var en väldigt viktig faktor för att vi landade där vi landade, och vi också har fått en snabb nedgång av inflationen igen. Mot dessa 2% som ni tror på. Att det ankaret fanns var verkligen väldigt viktigt, att vi inte blev liksom, eller att part eller facken blev nervösa och liksom började tänka annorlunda nu. För i vissa länder har man sett där att där har man tänkt att vi måste alltid få mer i löneökning varje enskilt år än vad det är i inflation. Och då har man sett då i vissa länder, de flesta länder har en ganska lik utveckling som vi, men det finns vissa som är undantag. Och där kan man också se att inflationsnivån har liksom fastnat på en högre nivå. Österrike, Storbritannien till exempel. Belgien har ett helt konstigt system, jag ska inte gå in på det, men vissa av er känner till det. Så det var ju väldigt viktigt. Men sen är det ju också så där med att man tittar förstås. Ja, produktiviteten är ju absolut jätteviktig. Men å andra sidan är det ofta svårt i ett enskilt år att veta exakt hur hög är det nu och vad är det som ligger i den här produktivitetsökningen. Jag menar, vi har också så här sammansättningseffekter. Anställer man en massa 18-åringar för att restaurangbranschen går bra, så händer, men du vet, det är liksom, det är svårt att liksom känna sig helt trygg med den där siffran och säga att ja, den siffran ska bli en löneökning. För det är alltid mycket som spelar roll. Och sen är det ju liksom att inom industrin märker jag, men då tittar man ju mycket på Tyskland. För att, och det är liksom, då kan man tycka så här, men vi kan göra som vi vill. Ja, för vi har en flytande krona. Men vill vi det liksom? Är det inte bättre att försöka liksom lägga oss hyggligt nära den utvecklingen? För då vet vi också att, ja. Så att ja, jag tycker att det är... Det är många faktorer som är viktiga, och sen i slutändan där vid bordet så vet man aldrig riktigt vilken som väger tyngst, för det är parternas fråga. Får jag bara kort komplettering, för det glömde jag bort. Liksom i det här, i takt med Europa som vi pratar om, så måste vi ju också titta på skillnader i produktivitetsutvecklingen. Och där har väl vi i alla fall gjort en bedömning om att Tyskland har en längre väg att gå än vad vi har när det gäller produktivitetstillväxten. Så att man kan inte bara gå på exakt vilka procent de får, utan vi måste också titta på produktivitetsförändringarna i de olika länderna. Ja, vad säger du, Lotta? Jag tror inte att jag har något mer att tillägga. Annat än att jag tänker att inflationsmålet är en sån här normering. Jag tänker att märket är en jätteviktig annan normering på svenska, vad gäller svensk lönebildning. Den har ju verkligen parterna visat att de grejer märket även i tider av inflation och pandemi. Den har ju verkligen stresstestats de senare åren och stått pall. Så att ja, det får man ändå säga, att den här liksom viktiga normeringen som vi har ändå satsat svenska modellen på, den verkar ändå fungera. Och det är ju ganska intressant också. Jag menar, allt som inte fungerar hamnar ju då hos mig, eftersom det är då när det blir medling. Och att det är liksom,
det finns inga riktiga, det finns ingen som riktigt har utmanat märket under hela den här liksom, de här, ja, vi har ju, hade ju både avtalsrörelse förra året och så har vi ju offentlig sektor. Så det finns ju en väldig acceptans för märket. Jag liksom, den är nästan bredare än vad jag trodde den skulle vara. Så att, och det är ju otroligt viktigt. Och jag, ibland är det ju så där att ibland kan du gnällas över märket. För man tycker att förstås, om man är, man tycker ju att förstås, om man är företrädare ett fack, så tycker man ju förstås att de egna medlemmarna är ju lite viktigare än alla andra medlemmar och borde ha lite mer. Alltså, om man inte tycker det borde man ju inte ha det i jobbet. Mm. Men alla tycker ju samtidigt att märket borde i alla fall drabba alla andra. Man vill ju inte att någon annan ska få mer. Och det är bara det där med att, och då kan man liksom leva lite grann med att, okej, vi får ta det här. För vi vill inte att de andra i alla fall ska sticka iväg. Och då tänker jag, innan vi lämnar den här frågan, du ska få också säga Camilla, så apropå just detta, det blev ju en fantastisk övergång, för att jag tror att lite beroende på vilka fax man skulle ha här på scenen, kanske någon skulle utmana, vad vet jag, den syn du visar, men det är ju, det vet inte jag, men jag tänker att... Jag vill bara säga att även Vårdförbundet nu säger att de följer märket. Ja. Så att de vill också ha en arbetstidsförkortning, men de vill och säger att de vill betala för den. Så att det är liksom, och de har ju varit de mest negativa av alla till den här modellen, skulle jag väl ändå säga. Bra, men jag tänker att den sista frågan som jag har på det här temat är att jag menar på någonstans den här märkesmodellen bygger ju på idén om att produktivitet kan i liksom ekonomin i stort mellan olika sektorer och branscher skilja sig, men vi kör det rätt så centralt, och vilket betyder att vissa får mindre än deras produktivitetsökning och andra kanske får lite mer, fast inte så jättemycket mer, för vi sätter en hyfsat hög lägsta nivå. Men jag tänker, finns det liksom gränser för det här? Ser ni någon slags utmaningar med detta också inom industrin? För det är ju inte så att produktivitetstillväxten inte skiljer sig inom. Så om vi lämnar offentlig sektor och vårdförbund och byggnad och alla de här nu utanför den här diskussionen just nu, inom industrin. Hur ser ni på den utmaningen? Jag tänkte, vi har väl aldrig förhandlat någon gång när allting ser exakt likadant ut för alla. Mm. Utan att vi har växeldragningar. Ibland går en viss bransch dåligt och vice versa. Mm. Och så. Och det är ju en sak som vi också naturligtvis har med oss i det hela. Men även om du säger att vi inte ska nämna kanske de andra, för det var därför jag viftade lite när Irene pratade. För att just märket har ju också haft en sån viktig betydelse för dem som ju ser till att även de som kan få lön som kanske då i den här stunden inte går jättebra, men ändå att man håller uppe den nivån på ett bra sätt. Och vi har också vi har ju globala företag idag, men vi har ju också kanske ibland företagsledare som inte alltid förstår hur vi verkar på den svenska arbetsmarknaden och hur viktigt det faktiskt också då är att vi har löneavtal, vi har kommit överens om hur det ska se ut och så vidare, till gagn för alla, faktiskt för hela Sverige också, för annars skulle vi halta enormt om vi liksom tillät att det skulle springa iväg åt ett håll och halka ner åt ett annat håll. Då har vi ju ganska stora problem att ta hand om. Mm. Vad säger du, Thomas? Min absoluta uppfattning är att parterna inom industrin vet, och det är precis som du säger, att det är klart att vi har delbranscher som går helt annorlunda än andra. Men det ingår i det där med att liksom ta ansvar för lönebildningen. Att det liksom, ibland får man bita ihop. Men det värsta skulle jag säga, det som stresstestade systemet allra mest, det var ju när vi tecknade avtal under pandemin. För då var vi nämligen tvungna att skaka hand på. Då visste jag när jag tog i hand att vi hade liksom stora sektorer som mer eller mindre hade fått näringsförbud. Ja. Liksom. Mm. Men vi gjorde det ändå. Och alltså så mycket kritik som jag fick då, det har jag aldrig fått. Men vi måste. Mm. Och då får man ta det. Liksom. Mm. Ja. Nej, jag tänker mest bara så här, det här är det system vi har. Det kommer aldrig att vara perfekt. Det kommer alltid att liksom skava i vissa sektorer och vara bra för andra sektorer och så vidare. Men liksom, någonstans så är det, liksom, det är det här vi har att jobba med, och det har funkat hittills. Så, ja, och börjar man liksom rucka på det, då kommer det här, och vem vet vart det kommer hamna då, tänker jag.
Mm. Och jag tror att det är viktigt att ha det när man liksom lägger det här och så klagar man på att det är lite ojämlikt i olika branscher. Så, ja, men nu har vi bestämt oss för att det är så här vi jobbar med lönebildningen i Sverige. Och jag tror ändå att man måste, det är det liksom, man får komma ihåg det. Vad är alternativet? Ja, absolut. Ja. Men jag tänker vi alla vet att även om man än har bestämt så kan det ju vara jobbigt. Och det är så väl är inte det vi precis. Är, och det är det ute och känner på här. Vad tänker du, Peter? Ja, men jag tänker också att det sättet som vi har byggt upp det svenska kollektivavtalssystemet är ju någonstans just det här med golv, med liksom, vi går inte under en viss nivå, och det gäller ju också i löneförhandlingarna, att vi går liksom inte under en viss nivå. Men vi har ju också möjligheter till lokala förhandlingar, också mycket mer flexibelt än många andra länder skulle jag vilja säga. Det har vi ju får vi ju tampas med när det handlar om EU-lagstiftning till exempel, att vi garanterar på ett annat sätt liksom välståndet i Sverige än vad man gör i många andra länder. Men det är viktigt att komma ihåg det, att i det systemet, så om man då ska ha ett golv, så måste det liksom gälla alla på något vis. Liksom. För det är så vi har byggt upp det här systemet. Med möjlighet till att hitta lokala eller sektorsövergripande eller sådär anpassningar till det. Mm. Och nu måste vi hinna prata arbetstid lite grann här i alla fall. Den behöver ju inte någon särskild intro här. Vi vet att den är ganska het i debatten just nu, på vissa håll kanske mer än andra. Men det är ju en fråga som bubblar lite överallt. Ska den vara en fråga för parternas förhandlingar? Mm. Ja. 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 Eller? Du ska arbetstiden vara en fråga precis. För parternas förhandlingar? Det var extremt påstridigt. Ja, det är okej. Okay. Jag tror absolut att det ska vara en fråga för parterna. Okej, okay. Så där har vi hittat en överensnivå på panelen. Kommer den att bli en fråga i era kommande förhandlingar? Jag kanske inte vänder mig till dig i första hand på Horatio, men vad säger ni tre där borta? Ja, det tycker jag att allt pekar mot. Och jag kan väl säga för min del, så, eller för vår del, så har ju det här inte börjat särskilt bra. När LOs nya ordförande i samband med att han blev vald konstaterade att arbetstidsfrågan, det är den fråga som det ska vi nu se till att det blir av, arbetstidsförkortning. Och vi börjar med parterna, och får vi inte till det där, då går vi till lagstiftaren. Och det gör ju att om det inte vi får några nya besked på den punkten, då kommer ju så att säga, mitt eller vårt främsta yrkande i avtalsrörelsen vara att då får vi utrangera de regler som vi redan har i avtalet för reduktion av arbetstid. För vi kan inte äventyra att vi har det avtal. Och sen så har man tänkt sig att köra det här lagstiftningsvägen, för då får ju vi liksom en dubbel reglering. Så det här är en otroligt liksom konfliktfylld och svår och trickig fråga som vi behöver hantera. Så att här behöver nog framförallt LO, jag tycker tjänstemannarörelsen har varit bättre på det sättet. De har inte hållit på tjoat på det där sättet. Där behövs det nu liksom klargörande besked från LO hur de ställer sig till det här, för det kan bli hur besvärligt som helst. Nu är inte LO här, så att då får vi vända oss till tjänstemannarörelsen här. Vad säger du, Peter? Jag kan börja då. Nej, men självklart skulle jag säga kommer arbetstidsfrågan att vara en del av avtalsrörelsen, för det har den varit varenda gång, mer eller mindre tydligt. Men det har alltid funnits önskemål om arbetstidsregleringsförändringar och så vidare. Det finns ju ingenting som tyder på, när vi nu håller på att samla ihop vår så kallade insamlingsfas, att det inte skulle komma den här gången, och kanske tydligare än tidigare. Men det är precis som Thomas säger, att vi är ju helt överens om att det är en del i förhandlingen av hur vi ska fördela utrymmet som finns. Mm. Så är det några kort mer? Ja. Tänker du inte blotta här, men, nej, verkligen men du kommer att gå till. Men det kommer säkerligen att finnas med som en parameter. Frågan. Yes, Camilla, hur ser det ut? Nej, men det är ju precis som Peter säger. Vi har umgåtts med arbetstidsförkortning eller förändringar, eller hur vi använder den här delen nu många år.
Och en del förbund inom fackindustrin har ju legat kanske lite före och en del lite efter. Men det här är fortsatt en väldigt viktig fråga för oss alla och att jobba vidare med. Och avtalsvägen är ju den del som vi har valt eller tycker är den riktiga vägen att göra det på. Och, men den är ju det är oerhört mycket sprängstoff i den, naturligtvis är det det. Och det är ju jag kanske är mest orolig för det, att man ställer grupper emot varandra i det här. Alltså man tittar på som mina medlemmar, vi har ju, de flesta har ju förhandlat bort sin ingen rätt till övertidsbetalning. De har lite mer kanske så kallad frihet i förläggning i arbetet. Väldigt stor andel har det. Hur hanterar man de frågorna och de bitarna där? De jobbar enligt utsago också egentligen mer än de här 40 timmarna som vi har i liksom, som arbetstidsmått redan idag. Vi jobbar ju mer för att de ska få ner sin arbetstid också. Mm. Och samtidigt så är det klart att det finns också en oro för hur vi ska faktiskt hantera andra viktiga frågor också med att se till att vi faktiskt också producerar och håller oss väl framme i de här bitarna med. Det finns många frågor idag som vi faktiskt måste vara väldigt noga med. Om vi ska göra förändringar vet jag att det kommer spela in på andra saker. Även om vi kanske får saker som ju kommer med ny teknik och alltihopa. Det har vi ju levt med. Ja, sen jordbrukssamhället liksom typ försvann, fast det finns kvar. Men i och med att vi gör stora förändringar där så har vi faktiskt också utvecklat mycket hela vägen. Så det finns ju, det har inte försvunnit arbeten i den utsträckningen heller. Jag tror inte det kommer göra nu heller, utan vi kommer fortsätta behöva jobba ganska mycket om vi vill ha ett bra välstånd i Sverige. Men min oro är framförallt att man ställer grupper mot varandra. Jag tänker apropå det, om vi ändå tar in lite andra grupper än industrin i rummet, så är det ju så att det här är en aspekt. Man kan ju någonstans tänka sig att frihetsgrader och kontroll över en arbetssituation är viktigt för oss alla, och möjligheterna är olika. Och hur den nya tekniken kan också underlätta är olika. Mot den bakgrunden så kanske man inte förvånas så mycket över den konflikt som sker inom vården nu. Men vad tänker du? Nej, men alltså det har ju skett ändå en revolution kring vårt sätt att arbeta för flera stora grupper. Alltså vi kom med en rapport om jämställda löner, och då har vi tittat på distansarbete i hemmet, och bland tjänstemän i privat sektor så är det 70% av männen som jobbar hemma i någon grad. Och lite färre bland kvinnorna. Så det är verkligen inte framförallt kvinnor som... vi tyckte också det var det. Så det var inte... Så det, och samtidigt så förekommer det knappt överhuvudtaget bland arbetare. Och i offentlig sektor har lite blandad situation. Mm. Och det är klart att det är ju en frihetsreform ändå för många. Jag tvivlar inte på att man jobbar mycket i hemmet. Så. Men det är klart att det ger också en frihet och en möjlighet att liksom hantera olika saker i sitt liv. Framförallt pendling. Ja, vi har också tittat lite på data på pendling. Och det är framförallt i Stockholm där har man mest distansarbete i hemmet, och så lite mindre i resten av landet. Så att, ja, det har hänt mycket. Så det är klart att arbetstidsfrågan dyker upp är inte jättekonstigt. Men samtidigt så måste man också inse att arbetstidsförkortningar är ju liksom, de är väldigt dyra om man ska betala för dem. Och att dessutom är det ju liksom brist på många kategorier av anställda. Och det är verkligen inte så att det är liksom att det är brist på tjänstemän och finns gott om arbetare, utan det finns många kategorier av arbetare där varje timme är värd jättemycket för arbetsgivaren, och det finns liksom inget alternativ att plocka in dem från gatan. När man tappar arbetstid på den personen så finns det inga andra som man kan anställa som kan göra de arbetsuppgifterna. Så att det där gör ju också att det är liksom rejält besvärligt. Och samma sak då på sjuksköterskorna som många har följt, som vill ha kortare arbetstid, men det finns inga liksom och ploppa in i systemet. Nej. Så det kostar liksom dubbelt för arbetsgivaren då, för stora kategorier av anställda när vi har de här liksom kompetensförsörjningsproblem. Så det är klart att den här, jag förstår att frågan dyker upp och kan bli större, men den är också rejält besvärlig skulle jag säga att hantera för. Och det hjälper ju inte vem som hanterar det. Det är ju lika jobbigt om det hamnar i politiska systemet som i partsystemet. Ja. Jag ska fråga Lotta också, men påminner er om dags för en publikfråga alldeles strax. Nej, men jag håller med Irene. Jag har egentligen väldigt lite att tillägga annat än att vi är oroade över produktivitetstillväxten. Och jag tänker att en arbetstidsförkortning i det här läget känns lite sådär. Nej, oj, hoppsan, hur ska det liksom funka? Samtidigt, det finns ju de som påstår och påpekar att vi kanske också har produktivitetsvinster att hämta. Då ser jag inte varför arbetsgivarna skulle vara emot. Om vi säger liksom att det här finns en total win-win, liksom, då skulle jag som arbetsgivare säga,
jobba mindre, producera mer. Men jag ser inte, jag förstår inte riktigt då varför man spjärnar emot. Om informationen är fullständig. Ja, liksom. Ja, men precis. Mm, det antagandet. Hörrni, finns det en fråga? Där borta, mikrofon har vi. Ja, jag ser den som viftar, men jag ser inte mikrofonen. Det var två som viftade. Ja, vi hade inte... Okej, okay, ja men då... Varsågod. Sen tar vi det. Vi tar båda frågorna. Tack, Henrik Hermansson, Tillväxtanalys. Amerikanska bolag investerar ungefär dubbelt så mycket som europeiska bolag. Hur ser parterna på den här investeringsbristen i Sverige? Vi sparar den och så tar vi en till fråga här borta. Har vi... Nej, det var herren. På andra sidan. Presentera gärna. Tack. Ja, Hedvig Schillander från Naturskyddsföreningen. Och jag funderar på inför avtalsrörelsen 2025. Är parterna överens om hur svensk arbetsmarknad ska hantera klimatomställningen? Det vill säga, hur ska de svenska utsläppen markant minska i närtid och samtidigt inte lämna någon löntagare eller invånare utanför omställningen? Fantastiskt. Då så. Vem vill haffa på frågan först? Peter säger lite... Ja, jag kan börja. Jag brukar inte tänka så mycket när jag pratar. Det är en väldigt dum egenskap här. Nej, men om vi tar den första delen kring investeringsandel eller vad man nu vill kalla det då, eller vad man använder vinstandelen till, så är det ju någonting som vi brukar följa i både, tror jag, i våra partsekonomer men också i våra gemensamma ekonomiska analyser, hur den trenden ser ut. Och vi är väldigt måna, i alla fall från facklig sida skulle jag säga då, får Camilla säga emot mig om hon inte håller med, men det tror jag inte, om att det är klart att vi vill ha bra med investeringar i svenska företag, för det är det som kommer också då, för att föra över till den andra frågan, att leda till att svenska företag kan både vara med i klimatomställningen och i alla andra omställningar som vi är med i just nu, och ändå liksom vara i framkant, och därmed kan vi ha många och bra jobb i Sverige, vilket ju vi som fackförbund gärna vill ha. Vill någon svara på första frågan? Nej, men jag kan ju slå ihop de här frågorna, för jag tycker det är två väldigt bra frågor. Vi tycker ju att man investerar också lite för lite i Sverige. Man behöver göra det, och att man kanske har för mycket fokus på kvartalsrapporter att leverera i dem. Och det tror vi inte är gynnsamt faktiskt i längden att göra det, utan att det handlar nog om att vi ska faktiskt satsa och stoppa in pengar där de gör nytta faktiskt också i företagen, men också som sagt för det stora hela. Och investeringar, ja men det måste man ju. Man ska ha en klimatomställning så måste man investera, och från våran horisont sett i alla fall så tycker vi att många företag också tar ganska så stort ansvar kring de här bitarna. Vi har ju många förändringar som sker i norr som är väldigt viktiga, och sen kan de ju ifrågasättas och så vidare, men ingen av oss vet väl exakt vad som kommer vara det rätta att göra, men att vi gör de här bitarna tycker jag är viktiga, och då kräver det ju att pengarna stannar kvar också i företagen för att man ska kunna göra klimatomställningar. Vi har ju jobbat, vi har ju exempelvis inom facken och industrin har vi faktiskt en grupp som jobbar just med klimatfrågor och det viktiga är där, och vi uppmanar våra medlemmar och våra fackliga förtroendevalda att prata om de här frågorna på arbetsplatsen. Så det är viktiga frågor. Någon till kort svar på de här frågorna? Eller ska vi gå till landningen? Jag tänkte vi kör en sista runda, kort och koncist. Jag har försökt lite leta efter de här liksom utmaningarna och svårigheterna här, men nu vill vi avsluta i den optimism som jag tycker ändå att ni ger någon slags känsla här för på scenen. Vad är den bästa, största möjligheten inför den kommande avtalsrörelsen som du ser? Vilken möjlighet går du att lägga dig med och känner dig där lite glad inför nästa avtalsrörelse? Ja, bara popcorn. Irene, börjar du? Ja, nej, men att den förra avtalsrörelsen gick så bra. Alltså det, men faktiskt, alltså det var ju så här, det var ju jättesvårt att liksom, man visste inte vad som var rätt nivå. Inflationen hade fortfarande inte börjat gå ner. Det var liksom fromma förhoppningar. Men faktiskt, de fromma förhoppningarna har infrias. Vi har haft en snabb inflationsnedgång. Nu kommer räntesänkningar. Det kommer kännas i folks plånböcker innan vi är i nästa avtalsrörelse. All right. Det är en bra start. Tack, Peter. Nej, men jag skulle också vilja säga att
liksom att vi är på en bra plats när vi sätter igång avtalsrörelsen. Vi, ja, lågkonjunktur, men lågkonjunkturen är inte så djup som man skulle kunna befara. Den är inte så lång som man skulle befara, förhoppningsvis då, med räntesänkningar och annat som kommer att komma här nu. Så att jag upplever ändå att vi kan gå in i det här med framtidstro. Det är alltid skönare än att man har en pandemi precis när man fram. Vi hoppar till Lotta här nu då. Vad, ja, men jag, nej, men jag, nu kände jag att jag inte har så mycket att tillägga. Men annat än att, liksom, att vi ska vara väldigt glada över att parterna har en tillitsfull relation till varandra. Det tycker jag är viktigt. Hittar ni något? Ja, men det är precis det som ju Peter faktiskt är inne på. Vi är på väg ur den här lågkonjunkturen som ju faktiskt inte blev så farlig. Och det tycker jag är en jätteviktig del. Men det viktiga som jag i alla fall, det är, man kanske lyssnar på olika saker. Men jag läser ju också vad Svenskt Näringsliv och ekonomerna, ni ska ju prata lite här senare. Men också att även de vidimerar att vi är på väg ur och in i en kanske bättre konjunktur. Och det är väldigt viktigt inför en avtalsrörelse för att kunna få lite framtidstro. Thomas, du får sista ordet. Ja, men det är väl den här, vi har gjort svåra grejer ett stort antal gånger.